Efter att ha kollat på växande och avtagande funktioner ska vi nu helt fokusera oss på när derivatan är lika med noll. Därför att det här är det som vi kommer ha störst användning av när det gäller derivata egentligen. Och då är det definitionsmässigt att om f' x är lika med noll, det vill säga derivatan är lika med noll, så är det antingen en lokal extrempunkt, det vill säga ett max eller min, eller en terrasspunkt. Och då ska vi kolla vad betyder det då? Jo, lokal extrempunkt kan se ut så här eller så där. Det vill säga det kan vara ett lokalt min. Därför att derivatan lika med noll, om vi kollar på den här. Derivatan lika med noll, det har vi ju den där punkten. Därför att här lutar ju ingenting, den är plan. Horisontell. Så där lutar det där. Just i den punkten. Och för att det ska vara en lokal minpunkt. Minpunkt. Så är det så att då ska derivatan först vara negativ. Det ska luta snett neråt höger. Den ska vara noll i någon punkt. Och så sen ska det luta snett uppåt höger. Den ska vara växande. Så den ska vara avtagande, noll och den ska vara växande. Då har vi en minpunkt. En maxpunkt har vi i den där punkten. Nu tog jag enklast det här x2-kurvor för att visa. Då ska den vara växande. Den ska vara noll. Och sen ska den vara avtagande. Så då har vi en maxpunkt. En terrasspunkt kan se ut så här. Att här har vi derivatan lika med noll. Här lutar det platt. Ingenting. Horisontellt. Funktionen är växande. Derivatan är positiv. Det lutar plus här. Det lutar plus även här. Så då har vi en terrasspunkt, det vill säga det går uppåt. Det blir platt, en liten hylla. Och sen går det uppåt igen. Det kan även vara tvärtom. Den här skulle kunna se ut så här också. Ja, nu vart den inte riktigt plan här. Men om vi säger att där någonstans har vi en terrasspunkt. Det vill säga att det lutar negativt. Ingenting. Och negativt igen. Då har vi också en terrasspunkt. Så de kan se ut på olika sätt. Så när derivatan är noll så kan vi ha en minpunkt, en maxpunkt eller en terrasspunkt. Och det här kan ju vara ett lokalt min, ska vi också säga. Det kommer så småningom. Vi jobbar på. Vi har fått en kurva här. Här har vi en tredje grads funktion. Vilka är de lokala extrempunkternas koordinater? Och det var ju när derivatan var noll. Och det måste ju finnas vid en topp. Här. Där lutar det platt. Ingenting. Och där. Och då kollar vi på koordinaterna. Den här koordinaten har minus 1. Koordinaterna minus 1 och 2. Och den där har 1 och minus 2. Så. Och sen är det frågan. Vad är max och minpunkt? Och här ser vi att det är ett max. Men vi kan även säga att en positiv lutning. Ingenting. Negativ. Alltså måste det där vara en maxpunkt. Minpunkt därför att negativ lutning. Noll. Positiv. En minpunkt. Och nu ska jag börja visa lite grann på en slags tabell som man brukar använda sig av för att visa det här. Då brukar man skriva så här x. Y' eller f'. Jag tar y' här nu. Det spelar egentligen ingen roll. Och y. Och då skriver man in de x-värden där de här extrempunkterna finns. Vid minus 1. Vi tar en bit in här. Och vid 1. Lämna ett litet mellanrum. När x är minus 1, då är derivatan 0. Det visste vi för det var platt. Och när 1 så är det också 0. Sen kollar man någonting till vänster om minus 1. Det vill säga här borta. Hur lutar det då? Och derivatan är ju positiv. Det lutar uppåt. Derivatan lutar plus. Snett uppåt höger. Och så sen här brukar man rita en pil. Åt vilket håll kurvan går. Och den går uppåt så. Så. Så
Sen kollar vi mitt emellan här. Hur ser det ut då? Ja, då är derivatan negativ. Den går neråt. Skrivet minus. Kurvan går neråt. Och så längre bort till höger här. Oj. Så lutar det uppåt igen. Det vill säga derivatan är plus. Och då går det ditåt. Och nu har vi gjort en teckentabell. Därför att den här visar ju lite grann hur kurvan går. Den går tjup, ner. Sen kan man skriva y-värdet här också. Hur högt uppnår den som högst? Jo, den når till 2. Och den går ner till minus 2. Så kan man även skriva in här att okej, då ser vi att kurvan går upp och ner. Alltså har vi en maxpunkt. Och ner och upp, då har vi en minpunkt. Så, sista. Ange eventuella lokala extrempunkter eller terrasspunkter till funktionen 4x3 minus 3x2. Ja, nu har vi ingen uppritad grej, utan nu ska vi komma fram till något själv här. Ett hett tips är att börja med att derivera funktionen. Vi får 12x2 minus 6x. Och vi vill gärna börja och kolla när är derivatan 0. Det betyder att 12x2 minus 6x ska vara lika med 0. Hur löser vi det här då? Och för att lösa det här så bryter vi enklast ut, skulle jag säga. Vi kan bryta ut 6x. Så där. Då kan vi se att x1 är lika med 0 och x2 blir 0,5. För att jag testar vad som ska stå där, för att parentesen ska bli 0. 2 gånger 0,5 är 1. 1 minus 1 är 0. Så. Nu ska vi börja göra den här tabellen. X hade vi. Vi hade y prim. Och vi hade y. Och vilka x-värden var det som gav? Jo, 0 och 0,5. Och då hade vi derivatan 0 och derivatan 0. Nu ska vi kolla hur går kurvan till vänster här, mitt emellan och till höger. Och då testar vi och sätter in olika x-värden i formeln för derivatan här. Så om vi kollar till exempel, vad blir derivatan om vi har någonting som är mindre här? Vi har minus 1. 12 gånger minus 1 upphöjt till 2. Minus 6 gånger minus 1. Och då blir det 12 plus 6. Definitivt ett plustal. Kurvan går uppåt. Vi testar med någonting emellan där. Vi säger 0,1 ligger mellan 0 och 0,5. Gånger 0,1 minus 6 gånger 0,1. Och det där blir 0,01. 12 gånger 0,01 borde bli 0,12 minus 0,6. Och det där blir ju ett minustal. Den går neråt. Och så tar vi någonting här borta och 1 är ju lätt att räkna med. Och det kan jag säga också att kan man sätta in 0 så använd det i något fall. Nu gick det ju inte eftersom derivatan var 0 vid 0. Men 0 är bra att använda för det är enkelt att räkna med. Vi sätter in 1. 12 gånger 1 minus 6 gånger 1. 12 minus 6 är definitivt ett plustal. Och den går uppåt igen. Och nu skulle vi ange eventuella lokala extrempunkter eller terrasspunkter. Alltså maxmin eller terrasspunkter. Den här punkten, den går upp, den går ner. Det här måste ju definitivt vara en maxpunkt. Och det här, den går ner, den går upp, det är en minpunkt. Sen vill vi kanske ha koordinaterna också för punkterna. Det vill säga, då ska vi räkna ut det där. Så vad blir
funktionsvärdet? Vad blir y om vi har 0? Ja, det blir ju 4 gånger 0 upphöjt till 3 minus 3 gånger 0 upphöjt till 2. Det är ju definitivt 0. Kan vi skriva in det? Och så sen skulle vi ha 0,5. Och då behöver vi nog lite hjälp här. Känner jag. 0,5 gånger 0,5 gånger 0,5. 125 gånger 4. Det är 0,5 minus 0,5 gånger 0,5 gånger 3. Vi har alltså minus 0,25. Så lokala extrempunkterna har vi alltså, vi har ett max vid 0,0. Och vi har en minpunkt vid 0,5 minus 0,75.